Ja, precis. Jag bara skickar upp. Var har du henne då? Till julen vi kom hand i hand, men tomten låg
med? Ja. Ja. Sätt dig på bocken. Sätt dig på bocken och håll dig i rocken. Sen så rider vi bort i galoppen. Vi peppar på sungen, men då blir du sjungen. Lova att dig äta kungen och sätt dig på bocken och håll dig i rocken. Sen så rider vi bort i galoppen. Vi peppar på sungen, men då blir du sjungen. Lova att dig äta kungen och ja, du bläddras för fort, Björn. Det är inte bra. Lite högre, barnen, så det hörs ända bak. Ett, två, tre. En liten gris av marsvin har jag fått av mor. Jag undrar just när den blir. Haven fram. Vi går in i tavla med ljuset. Tackar för er. Ja, det går bra. En, tre. En sockerbar. Ja, det här bor i staden. Han bakar kakor med spela dagen. Han bakar stora. Han bakar små. Han bakar några med socker på. Och i hans fönster hänga julgransaker och hästar, grisar och pepparkakor. Och är du snäll där så kan du få. Men är du tycker så får du gå. Lycka mig! Liam, nu vill du titta. Mina trådar finns det här i husen. Finns i husen. Alla sova, släktar och ljusen. Här och ljusen. Tippa, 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 tippa. Ja, just det. Ett, ja, två, tre. När nätterna blir långa och kölden sätter in, så mamma mys och samlar hela barnaskaran sin. Hon visar dem på fällan och aktar er för dem, så får vi allesammans fira jul igen. Hejsan, hoppsan. Ska varenda unge vara glad. Hejsan, hoppsan.
första ljuset brinner, då himlen står på glänt. Och alla människor glädjas att fira på advent. När andra ljuset brinner, då är Lucia här. Hon bjuder oss på kaffe om julen bär. Nej, inte när första ljuset brinner. Första ljuset brinner. När fjärde ljuset brinner, hämtar julegran. Och alla människor räknar dan för dan för doppar dan. Klapparna och tomtarna som önskar oss god jul. Så är det. Vi kör väl den. Är det den bara den svenska? Ja, vi tar den svenska på två gånger kanske. Bjälleklang, nu får ni se. Ja, ett, två, tre. Bjälleklang, bjälleklang, cykla bak och fram. Ja, och sen tomteblad. Ja. God jul! Ja, ett, två, tre. God jul! Tar vi den två gånger eller? Ja. Nej? Ja, två gånger. Anna. Ja, ja. Ja. Ett, två, tre. Det stod en tomte gubbe bredvid ljusen. Han hade alla bil och han var inte snäll. Han hade knappar i garaget. Han hade flera i garaget. Med det önskar vi alla föräldrar och syskon och släktingar god jul. Och nu får
fortsätter vi in på varje avdelning och fikar. Tack så mycket, säger vi alla barnen. Tack så mycket.